Shit. Varsågod. Sjuk, jag fick Men in Black feelings. Nej, det här nu. Nej, han vill ju inte. Han har ju vänner som väntar på mig. Åh, vad äcklig han är! Där! För mycket crash på hans lag. Men jag var tvungen att döda honom. Vita. Ja. Efter smak. Ja, Stefan, det här med att de dör när man biter av dem. Stämmer verkligen det? Alltså, det är här när man får...